jag är på väg till crossbanan nu, lite stressad, lite trött så här, var knappt hunnit äta, jag har gått en mil precis och så jag missuppfattade tiden helt och hållet, klockan och jag hade ingen bra kommunikation, jag trodde hon var 9, hon var 11 va, ja, så då blev det så där och det gick åt helvete för mig nu i min skalle, så nu har jag bråttom så fan, ska in till stan, till crossbanan och köra kröss och grejer va, men vi är lite nästan försenade, ja, så nu är jag på väg till stan och jag ska möta Magnus klockan 1 på crossbanan, vi ska köra en liten cross skola och han ska lära mig att köra kröss och skit och jag är feg som fan så jag måste dopa mig. Och hur dopar man sig i kross då? Ja, det finns lite olika saker man kan dopa sig med, man kan ta lite kokain, nu har jag ingen kokain tyvärr. Och så jag åker till Systembolaget, köper några små snapsar, slevar i mig va, så blir jag lite energisk och kan åka va, va? Ja, det får man inte göra, man får inte köra alkoholpåverkan. Men det är ingen som vet det förrän efter jag har publicerat den här filmen. Och då är jag redan kört. Smart va, smart va? Men jag måste verkligen åka till Statoil. Eller ja, jag ska ju ändå till Statoil. Jag ser ju tankar den jävla krossen. Den ska ju ha bensin va? Så vi måste åka till Statoil och tanka. Och då ska jag ta mig en liten kopp kaffe, sleva i mig, så jag blir lite pigg. Och sen måste jag bajsa, jag har inte bajsat än. Och jag såg de här bajamajerna på crossbanan. De var väldigt gamla. Och jag kan tänka mig att bajset som är i är också väldigt gammalt och luktar väldigt gott. Så jag ska bajsa på Statoil. Vi får se hur det går. Man blir lite förstoppad när man går på diet så här. Man liksom käkar mycket protein och liksom man äter inte sån här skitmat. När man äter skitmat då kommer det ut lätt. Då kommer det ut, då pissar man genom röva ibland. Men när man äter sån här jävla bra mat, då går det, känns det som man går ut med en stor sten i magen. Som en stor jävla klump. Så ska ut. Den ska ut nu den. Jag har varit inne på Systembolaget och dragit in med, eller jag har inte dragit in med dem här, men jag har köpt med några jäger. Så tar de en eller två, va? Rappa sig på nu. Rappa på nu. Men det går inte att trycka. Så. Nu ska vi bara tanka. Nu ska vi tanka den skiten. Sen är vi redo att bråsa på, va? Mal. Det kommer bil. Oh yeah. Oh, I like this. Jägermeister, hur mycket är det en sån här då? Jag tar en te för fan. Jävlar, ska vi hoppa.
göjs. Det var lite lerigare nu än sist. Fy fan vad äckligt det har så man känns som att man är ute och åker speedway. Ställe där? Ja, skruv här till kompressionen. Har du allt max utskruvat eller? Ja, han skruvar på som fan här nu. Och frågar du mig om jag har? Jag har ingen aning om vad jag har. Nej, här det var knappt att jag tankade bensin förut. Larsson står du på ryggen. Ja. Är det någon som ställde du här också? Ja. Här är det. Här är kompressionen. Hårdheten på gafen. Är du dansk eller? Ja. Det är hur vet du hur mycket du ska ställa då? Det är en yrkeshemlighet. Jaha. Har du skjutit den här? Ja, det tror jag. Om inte Petra slarvar bort det. Hon slarvar bort allt jag har. Ja, det är till bakåt. Min rumpa. Jo, det är sant. Magnus, han tankar med hallonsaft han. Och bäver. Jordgubbskräm kör jag som olja. Hur fan vad bra. Men varför behöver du tanka? Jag har inte behövt tanka någonting, ja. Och takten är lite törstigare som man säger. Idag var det så lerigt och blött liksom, så det var som en helt ny bana att åka på. Och jag vågar liksom inte hoppa så här. Jag vågar inte gasa på ordentligt och flyga i platåt den här gången, för att alltså förra gången så slog han verkligen i bött hela tiden. Så det gick inte, men men jag är rädd liksom att bryta armarna. Men så Magnus, vet du, han, oj, nu kommer den krocka här va? Nej, det gör jag inte. Står med släpkärra mitt i vägen, det är bra. Nej, men Magnus gick på med skruvmejseln och vad heter det? Ställde fjädringen på den jävla vänster, så att den blev mycket bättre. Han slog inte i bött någonting, men han blev hårdare liksom, så att vi ska alltså byta ut fjädrarna så att den håller. Nu original så är de ju typ gjorda för japaner på 75 kilo. Jag väger typ 175 kilo, eller om det är 275 kilo. Så vad heter det? Det gick bättre och hoppa i platån så här på när han hade gjort det. Men vad heter det? Batterierna i GoPro'n tog slut, så det fick ni inte se, men det blir bra sen när vi ska, när jag får den nya fjädrarna, då blir det bra. Det kommer bli bra då va, när jag får nya fjädring, då kommer jag åka, då kommer jag åka på då. Nej, så det blir skoj. Åh, nu ska jag åka och tvätta den här jävla hojen och sen så, nu tappar jag släppkärra. Nej, nu ska jag åka och tvätta den här jävla hojen.
Magnus har gett mig tvättlock och tvättpöse och tvättskydd och tvättmöse och vöse. Han bara, åker och tvättar nu, tar du bort filtret, vet du, nu tvättar. Jag bara, nej, det tänker jag inte göra. Jo, men det måste du göra, vet du. Nej, det skiter jag i, men han övertalar mig, så jag måste göra det. Ja. Sen ska jag ta med kärringen och ungarna och åka och shoppa, vet du. Kärringen måste ha grejer och kläder och skit så att hon blir bra också, vet du. Mm. Mm. Och jag dricker vatten. Jag ska dricka 10 liter vatten idag. Och massor av salt och skit. Och sen imorgon ska jag dricka 10 liter vatten och så ingen salt. Och så håller man på så där, va? Släpper saltet. Kommer bli smal som fan. Mm. En sockerdricka te, en sockerdricka te. Ja, ja, ja. Ska du se. Nu får du rätt in här, det är en massa. Jävla skönt. Jag håller på att glömma. Den här ska vi köra in i rörgården på. Fy fan! Alltså när det var så lerigt, då tar du alltså... Ja, jag köpte ju så här 4 poletter på kärsetvätten. Ja, den är fortfarande inte helt ren hojen alltså. Fy fan, nästa gång så blir det att tvätta hemma. Helvete. Ja, fy fan! Ja, det var roligt. Nu är det klart. Det var den vloggen där. Det var den. Nu är det slut. Hej med er. Hej då!